Hey, that's a little low, look, I'm doing that, I call this. Okay. Du vet vad jag tycker, så rimmar det konstantning så han är bitrat och det är ett godis. Men bara på en part. Du vet inte vad jag får för att det är så. Jag ser personen jag kan leva, men bara att jag ska ha godis fick se. Jag ser väldigt sån jag kan leva. Jag ska inte ha tid. Ja, vet du. Jag ser tid. Ett stort exempel. Kingdom of Cowards.